Inför den tilltagande förvirringen angående trosläran har många biskopar, präster, ordensfolk och lekmän i katolska kyrkan efterfrågat att jag ska göra ett allmänt yttrande om uppenbarelsens sanning. Det är hedarnas alldeles egna uppgift att leda de blivit anförtrodda på frälsningens väg. Detta kan bara lyckas om de känner till denna väg och följer den själva. Apostelns ord tillämpas här. Jag meddelade er det allra viktigaste, vad jag själv hade tagit emot. Det är ur Första Korinthierbrevet 15:3. Bland det första jag förde vidare till er var detta som jag själv hade tagit emot. Det idag är många kristna inte ens medvetna om de grundläggande lärorna om tron. Så det finns en växande fara i att missa vägen till evigt liv. Men det förblir kyrkans verkliga mening att leda mänskligheten till Jesus Kristus, nationernas ljus. I denna situation uppstår frågan om orientering. Enligt Johannes Paulus den andra är katolska kyrkans katekes en säker standard för trosläran. Den var skriven med syftet att stärka brödernas och systrarnas tro som blivit kraftigt ifrågasatt av relativismens diktatur. I bekännelsen av den allra heligaste treenigheten finner sammanfattningen av den kristna tron. Genom att vara döpta i Faderns och Sonens och den helige Andes namn har vi blivit Jesu lärjungar, Guds barn och vänner. Åtskillnaden av de tre personerna i den gudomliga enheten visar på en grundläggande skillnad i tron på Gud och bilden av människan jämfört med andra religioner. Just denna tro på Jesus Kristus är religionerna inte överens om. Han är sann Gud och sann människa, avlad av den helige Ande och född av jungfru Maria. Ordet blev kött. Guds son är den enda frälsaren i världen och den enda medlaren mellan Gud och människan. Det är därför som det första Johannesbrevet kallar den som förnekar hans gudomlighet en antikrist, eftersom Kristus, Guds son, är av samma väsen som Fadern från evighet. Med klar beslutsamhet ska vi stå emot återgången till gamla irrläror som i Jesus endast såg en god man, en broder och vän, profet och morallärare. Han är först och främst ordet som var med Gud och är Gud, Faderns son, som antog vår mänskliga natur för att återlösa oss och som kommer för att döma det levande och döda. Endast honom vördar vi i gemenskap med Fadern och den helige Ande som den enda och sanna Gud. Jesus Kristus grundade kyrkan, förverkligad i den katolska kyrkan, som ett synligt tecken och redskap för frälsning. Han gav sin kyrka, som har sprungit fram ur den avsomnade Kristi sida, en sakramental struktur som kommer att kvarstå till Guds rikets fulla ankomst. Kristus, huvudet och det trogna, såsom lemmar av kroppen,
är en enda mystisk person, och det är orsaken till varför kyrkan är helig. För den enda medlaren har utformat och uppehåller hennes synliga struktur. Genom henne har Kristi återlösande gärning blivit närvarande i tid och rum genom firandet av de heliga sakramenten, särskilt i det eukaristiska offret i den heliga mässan. Kyrkan förmedlar med auktoriteten från Kristus den gudomliga uppenbarelsen som utsträcker sig till alla grundstenarna i läran. Den omfattar också alla de beståndsdelar av läran, inklusive moralen, utan vilka trons räddande sanningar inte kan bevaras, utläggas eller iakttas. Kyrkan är det universella frälsningssakramentet i Jesus Kristus. Hon reflekterar inte sig själv utan ljuset från Kristus som lyser på hennes ansikte. Men detta äger endast rum när sanningen uppenbarad i Jesus Kristus blir referenspunkten istället för majoritetens åsikt eller tidsandan. För Kristus själv har anförtrott nådens fullhet och sanning till den katolska kyrkan, och Kristus själv är närvarande i kyrkans sakrament. Kyrkan är inte en sammanslutning av människohand vars struktur medlemmarna röstat om. Hon är av gudomligt ursprung. Kristus är själv källan till ämbetet i kyrkan. Han har instiftat det. Han har givit det auktoritet och uppdrag, inriktning och målsättning. Ännu idag råder uppmaningen till apostlarna och förbannade den som förkunnar ett annat evangelium. Vore det så, jag själv eller en ängel från himlen? Galaterbrevet 1:8. Trosförmedlingen är oupplösligt förbunden med den mänskliga trovärdigheten hos dess budbärare, som i vissa fall har övergett de människor som var anförtrodda dem, förvirrat dem och allvarligt skadat deras tro. Skriftens ord beskriver dem som inte lyssnar till sanningen och som följer sina egna önskningar, som smickrar sina öron därför att de inte kan uthärda den sunda läran. Kyrkans läroämbetes uppdrag består i att beskydda från avvikelser och felaktigheter, för att dess objektiva möjlighet att utan misstag bekänna den autentiska tron. Detta är särskilt sant beträffande alla de 7 sakramenten. Den heliga eukaristin är hela det kristna livets höjdpunkt och källa. Det eukaristiska offret, där Kristus innesluter oss i hans offer på korset, är inriktad mot den mest intima föreningen med honom. Därför varnar den heliga skrift beträffande mottagandet av den heliga kommunionen. Den som äter Herrens bröd eller dricker hans bägare på ett ovärdigt sätt har därför syndat mot Herrens kropp och blod. Den som är medveten om en svår synd ska ta emot försoningens sakrament innan han går till kommunionen. Från sakramentets inre logik kommer det att skilda som gift om sig borgerligt, vars sakramentala äktenskap existerar inför Gud, liksom de kristna som inte har full gemenskap med katolsk tro och kyrkan, liksom alla som inte är ordentligt förberedda, inte kan motta
den heliga eukaristin på ett fruktbart sätt. Därför att det inte för dem till frälsningen. Att påpeka detta motsvaras av andliga barmhärtighetsgärningar. Att åtminstone en gång per år bekänna sina synder i försoningens sakrament är ett av kyrkans bud. När troende inte längre bekänner sina synder och inte längre har någon erfarenhet av syndernas förlåtelse blir frälsningen omöjlig. Jesus Kristus blev, trots allt, människa för att återlösa oss från våra synder. Den makt att förlåta som den uppståndne Herren har gett apostlarna och deras efterträdare i tjänsten som biskopar och präster gäller även för dödssynder och dagliga synder som vi gör efter dopet. Det aktuella bruket och populära bruket av bikten gör det uppenbart att samvetet hos de trona inte är tillräckligt utformat. Guds barmhärtighet har getts oss så att vi kan följa hans bud och därmed bli ett med hans heliga vilja och inte på så sätt att vi undviker kallelsen till ånger. Det är prästen som för frälsningsverket vidare på jorden. Prästvigningen ger honom helig myndighet som är oersättlig därför att genom den blir Jesus sakramentalt närvarande i sin frälsande handling. Av den anledningen föredrar prästen frivilligt celibatet som ett tecken på det nya livet. Det rör sig om självutgivande i tjänsten hos Kristus och hans kommande rike. När det gäller att ta emot denna trestigsvigning anser sig kyrkan bunden av Herrens eget val. Därför är vigning av kvinnor inte möjlig. Att i denna ordning se ett uttryck för någon form av diskriminering av kvinnan visar bara på en bristande förståelse av detta sakrament som inte handlar om jordisk makt utan om att representera Kristus, kyrkans brudgum. Tro och liv är oskiljaktiga, för tro skild från handlingar är död. Den moraliska lagen är ett verk av den gudomliga visheten och leder människan till den utlovade saligheten. Och utifrån det är kunskap om den gudomliga och naturliga lagen nödvändig för att göra gott och nå detta mål. Att acceptera denna sanning är grundläggande för alla människor av god vilja. För den som dör med dödssynd utan ånger kommer att för alltid vara separerad från Gud. Detta leder till praktiska konsekvenser i livet som kristen, vilket ofta idag är försummat. Den moraliska lagen är inte en börda utan istället en del av en befriande sanning, genom vilken den kristne vandrar på frälsningens väg och som därför inte ska relativiseras. Många undrar idag vilket syfte kyrkan fortfarande har kvar för sin existens när även biskopar föredrar att vara politiker hellre än att förkunna evangeliet som trons lärare. Kyrkans roll får inte bli urvattnad av banaliteter utan hennes rätta plats måste diskuteras. Varje människa har en evig själ som vid döden skiljs från kroppen i förhoppningen om uppståndelsen från döden. Döden avgör definitivt människans beslut för eller emot Gud. Alla måste möta den särskilda domen direkt efter döden.
Antingen är rening nödvändig eller så går människan direkt in i himlen. Och dess salighet är tillåten, och det är tillåtet att se Gud ansikte mot ansikte. Det finns också den hemska möjligheten att en person vill kvarstå i motsats till Gud ända till slutet, och genom att definitivt avvisa hans kärlek omedelbart bli fördömd för evigt. Gud har skapat oss utan oss, men han vill inte frälsa oss utan oss. Helvetets eviga bestraffning är en hemsk verklighet som utifrån den heliga skriftens vittnesbörd alla ådrar sig som dör i dödssyndens tillstånd. De kristna går igenom den trånga porten, ty den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet, och det är många som går in genom den. Att tiga om dessa och andra trosanningar och att undervisa människor på så sätt är det största bedrägeriet mot vad katekesen kraftfullt varnar för. Det utgör den sista prövningen av kyrkan och leder människan till andlig villfarelse, priset av avfall. Detta är antikrists bedrägeri, han som bedrar dem som går i fördärvet. De har ju inte velat ta emot den kärlek till sanningen som kunde ha räddat dem. Alla har vi som arbetare i Herrens vingård ett ansvar att dra oss till minnes dessa grundläggande sanningar genom att hålla fast vid vad vi själva har mottagit. Vi vill skänka mod till att vandra Jesus Kristus väg med beslutsamhet och så genom att följa hans budord vinna det eviga livet. Låt oss be Herren att få veta hur stor vår gåva är i den katolska tron som öppnar dörren till det eviga livet. Den som skäms för mig och mina ord i detta trolösa och syndiga släkte, honom skall också människosonen skämmas för när han kommer i sin faders härlighet med de heliga änglarna. Därför är vi engagerade i att stärka tron genom att bekänna sanningen som är Jesus Kristus själv. Vi är också tilltalande, och särskilt vi biskopar och präster, när Paulus, Jesus Kristus apostel, ger denna förmaning till sin kamrat och efterträdare Timoteus. Jag besvär dig vid Gud och Kristus Jesus, som skall döma levande och döda. Jag besvär dig vid hans ankomst och vid hans rike. Förkunna ordet, träd upp i tid och otid, vederlägg, tillrättavisa, vädja, tålmodigt och med ständig undervisning. Det kommer en tid då människorna inte längre vill lyssna till den sunda läran, utan vill skaffa sig den ene läraren efter den andra, därför att det kliar i dem att få höra sådant som de önskar. Det slår dövörat till för sanningen och vänder sig till legenderna. Men håll alltid huvudet kallt. Var beredd att slita ont. Gör vad som åligger en förkunnare och följ för din tjänst. Må Maria, Guds moder, utverka för oss nåden att förbli trogna utan vacklan i bekännelsen av sanningen om Jesus Kristus.